Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu Bernt, det är en klassisk fras jag brukar säga, det märker jag på skivmässan. Nu Bernt. Va? Vad är de? Jo, vi igår poddade vi och det var förra veckan och då var vi på skivmässan och det var på en lördag och dagen efter här nu på söndag då gör vi vår första podd med Johan Wallin som ska in med oss i det här kallade bootleg-träsket. Vi ska gå crazy med Johan Wallin här nu. Och så välkommen Johan Wallin. Vänta, ska vi prata om skor? Nej, bootleg. Ja. Det är inga sådana, det är inte fotben eller något sånt här. Bootlegs. Det är alltså, boot är ju en stövel och leg är ju ben. Så det måste vara benen man stoppar in i stöveln. Det är det vi ska. Okej, du tänker så, men då ber vi Johan Wallin förklara, vad är en bootleg? Ja, bootleg är ju en illegal ljudupptagning. Så kan man väl säga ungefär. Antingen en ljudupptagning eller filmat utan tillstånd ifrån artisten eller bandet. Och sen så byter folk det med varandra. Du ser Bernt. Oj. Så att, ja man kan väl säga att det är ju liksom ett sätt att utöka samlingen. Och, får jag då fråga en sak? För väldigt länge sedan så köpte jag en LP-skiva i en skivaffär och jag var så besviken på den. Det var ett vitt kartongomslag och så hade någon lagt in en lapp i och så stod det Destroys Anaheim, men det var ingen som förstörde Anaheim. Och inte bara det var bara en halv. Volume 1. Ja. Men den var bra. Absolut, ändå. Ja det är en klassiker. Ja, det var ju lite annorlunda mot vad det är idag. Idag är det oftast fyrfärdstryck och det är ju betydligt mera genomarbetat. Och så är de ju bra mycket dyrare idag. Och det finns ju betydligt mycket mer att samla idag också. Så att det gäller att ha en stor plånbok om man vill ha allt. Fast första bootleggen jag köpte, det var ju Animalize-spelningen på Stockholm 84. Ja, just det. Det var den första. Och den var ju fyrfärgstryck och booklet med och allt möjligt. Och superljud kommer jag ihåg. Ja, jag har hört ett namn som spelade in den. Men det bör man ju inte säga högt. Men just den inspelningen är ju fantastiskt bra. Och just den här, är det 8 eller 10 sidor bookleten. Bara det. Och framsidan är ju en bild ifrån Lund, Olympen. Får man se att scenen är ju väldigt liten. Så nu vart jag besviken. Men däremot inne i bokletten så är det ifrån spelningen på Hovet. Ja. Nu förstörde ju du min fantasi där att det var Stockholm. Ja, ledsen. Man hade faktiskt lite större scen på Hovet än Olympen. Det kommer jag ihåg. Men det är en fantastisk, det är Only Come Out at Night heter ju den. En klassiker som, det var faktiskt en av de första bootleggen jag fick på, måste ha varit slutet på 80-talet på kassettband. Det var någon på skolan, hans storebror hade. För jag var faktiskt på väg att gå på den spelningen på Hovet 84. Men min mamma och pappa tyckte att jag var lite för ung. 9 år gammal och sen var ju Sivert Öholm på tv. Och så hade vi tidningen Okej. Och Hem och skola. Och det här med hårdrock och unga pojkar, det var ju ingen bra kombination. Så att de tyckte att jag fick ju... lyssna gick väl bra, men de tyckte att jag behövde inte gå dit. Så det var ju synd, men livet går vidare och som sagt var, det är ju en fantastisk inspelning och det är ju faktiskt ingen soundboard-inspelning. Det är många som tror att det kommer direkt från mixerbordet, utan det är faktiskt en
upptagning. Personen förmodligen haft en väldigt bra bandare och stått väldigt bra till. Och inte flytta på sig under konsertens gång, för att det är ju väldigt jämnt ljud över hela. Så han är vi ju evigt tacksam för att han spelade in den, för det är ju faktiskt en utav höjdpunkterna på Animalize-turnén faktiskt. Vad är den värd idag? Vad ska priset ligga på den? Ja, i fint skick så får man väl allt mellan 500 och 1000 lapp. Okej, för vi såg den nu på skivmässan runt... Var det 600 eller 800 det stod på den? Någonstans där. Någonstans där för den. Ja, men det är väl rätt rimligt pris som så att säga... Den såg fin ut, men det enda vi tittade aldrig om bookletten var med där, men det hoppas jag runt för det priset att det borde vara med bookletten. Ja, jag har ju sett några, de har varit väldigt fina, men just då har bookletten saknat, så det är klart att det är ju den tillhör ju så att säga, så det är klart att då går ju priset ner lite grann. Och den har jag aldrig sett någon som har sålt separat heller, vilket är ju jättedumt i så fall om man sitter på ett ex och så säljer man bookletten, och så vill du sälja skivan en vacker dag så får du ju så att säga betydligt mindre för den. Får jag fråga en sak när vi då är inne så här långt, för nu åkte vi rakt in tjong i 80-talet. Bootlegs, det började alltså med de här enkla grejerna som jag pratade med, kartongomslag och sen ett istick, och sen lät det som det lät. Har den haft någon parallell existens tillsammans med, det var ju många på 80-talet som bytte band med varann, och Marco ropade in igår på den skivmässan vi var på, han ropade in en fanklubbstidning där det fanns massor med sådana här mini-klipp där det stod att vi är välsorterade på band, vi har allt. Ja, och den tidningen var ju från 94 också. Oj! Ja. Är det här någonting som liksom, är det samma grejer som har cirkulerat på band som folk har bytt så de blir bara sämre och sämre och sämre kopiorna, eller är det ytterligare grejer som finns på skivorna? Jag tänkte för dem nu som inte riktigt är med, inklusive jag själv. Ja, nej, men så är det ju att ju fler gånger man kopierar ett band till exempel, så är det klart att det blir ju sämre och sämre och sämre. Det är väl därför vi som samlar bootlegs har vi då, vi kan ju ta till exempel Gröna Lund 76, är ju en hemsk ljudkvalitet på, men det vet vi ju inte om det är så att säga från mastertapen eller om det är en 31:a generationens kopia. Eftersom vi har ju efterfrågat, jag vet att Alex Bergdahl söker ju den med ljus och lykta, även Göteborg 76, men det har ju liksom inte kommit någonting, så att det är klart att det har ju att göra med alltså hur många gånger man har kopierat, och idag är vi ju faktiskt välsignade med att många gamla spelningar som har varit lite halvtaskigt kvalitet på, där har man faktiskt hittat mastertapen och därmed gjort en kopia. Antingen har man pressat på CD eller så har man gjort det i vinyl, och då går det ju liksom upp några pinnhål direkt. Så oftast är det nog att det finns mycket spelningar när man började att byta och samla på 70- och 80-talet, så var det ju att man kopierade och till slut så var det ju inte så mycket kvalitet kvar. Men jag kan ju tycka att det kan ju vara en tjusning i det också, och vissa spelningar kommer vi nog förmodligen inte att hitta någon bättre ljudkälla. Apropå det kan jag berätta att Lund 76, den har ju varit ute i många, många år, och det är väl den spelningen som är bäst om man tittar ljudkvaliteten ifrån Göteborg och Gröna Lund. Men nu har man tydligen hittat masterkassetten, och den pressar man nu på en silver-CD med fodral och alltihop, och mellan 500-600 kronor, men vilket ljud! Så att där kom vi tidigare i år här, och det var ju fantastiskt roligt att just en Sverigespelning från 76. Så att den kan jag tipsa om ni ser den.
Så jag hoppas att den kommer ju också även på vinyl, men då är det den gamla ljudkällan. Den är helt okej också, absolut. Men just den här nya, när man har hittat mastertapen, gjorde att den gick upp några pinnhål. Och det är en bra spelning också faktiskt. Så att, om man jämför de här skivorna som vi har pratat om och även banden. Kiss själva har ju gett sig på att ge ut egna bootlegs för något år sedan. De gav ju ut 5-6 stycken ganska raskt efter varandra till priser som, vad jag förstår, är ju högre än vad bootleg utgivarna tar. ja. Jag tror den sista som kom ut, den kostar i handeln drygt 800, någonstans mellan 800-900 på LP. Är det jämförbart kvalitetsmässigt, eller hur har Kiss lyckats med sina egna bootlegs? Ja, det de har släppt ut, det är ju soundboard-inspelningar, alltså det är ju direkt från mixerbordet, så att det är ju liksom inte någon gubbe längst bak som står halvfull och har en bandare i fickan, så att man liksom hör mera publikprat än vad som händer på scenen. Så att, och det var framförallt var det ju roligt den här med Mark St. John, Poughkeepsie. För den hade vi ju inte ute sedan tidigare. Den har vi ju sökt i många år, men vi fick ju några uppgifter om att den fanns inspelad överhuvudtaget. Så att, men de andra som de har släppt, de finns ju ute, kanske inte på soundboard men på publikupptagning. Så att, men samtidigt tycker jag att Kiss kunde ju, hade man varit smart, så varför släppte man inte Daisy 73 för flera år sedan? Tänk vilken kassako. Gjort ett snyggt omslag, lite prylar i den. Oj. Ja, men då ska jag göra dig besviken här nu, Johan Wallin, och säga så här att det är inte där pengarna finns. Nej. För det vet Bernt och jag när vi tittade på Spotify, att alla de här soundboard-spelningarna, det var inte mycket lyssningar på dem. Nej. Det där var det mest att man har lyssnat på de här. De släppte ju vissa bitar som singlar, som kan bli en försmak utav själva albumet då. Och där har det lyssnats på. Och jag tror att intresset för den är inte så stor. Det är en del av Kiss. De som gillar Kiss som lyssnar på det. De flesta gör inte det. De nöjer sig med de här vanliga grejerna. Du sitter och lyssnar på spelningar och analyserar. Det är en liten grupp som gör. Ja, jag brukar säga det är vi som har bokstavskombination. Det är vi som sitter och... Ja, men det är ju... Allt med så här samlande är ju någon slags grej man har. Det är någonting som finns i... För att alla kan ju inte börja samla på saker oavsett var man går. Och det märkte vi väl när vi var på skivmässan här, att för mig säger det ingenting att det finns saker där. Jag kan titta på de här dyra boxarna, tycka att det är jättehäftigt. Jag kan lyssna på dem, men jag behöver inte äga dem eller något sånt där som jag hade förut behov att jag var tvungen att äga. Men kommer det då en sån som det var medlemstidningen där, då ticklar det igång någonting hos mig. Shit, den där vill jag ha. Så då blir det att den vill jag ha helt plötsligt. Så att jag har ju någonting som sitter där bak i huvudet. Det där är någonting du vill ha. Men ser jag det här som Bernt, han försökte locka, eller av dig Bernt där med Hotter than Hell-boxen, 4,5. Den ser ju jättemaffig ut, men som jag sa till Magnus, jag vill bara ha boken. Bernt kan köpa den där, så tar jag boken i sådana fall. För att jag är inte intresserad av det här spel, för att jag vet hur det låter. Jag har säkert hört det förut. Jag kan lyssna på det. Men det är inte att jag behöver äga en box med det där. För att det undrar jag många gånger. Alla de här som köper de här dyra box, hur ofta kommer de att spela då? Vad säger du, Johan? Nej, men absolut. Jag förstår ju att säkert majoriteten av folk
är kanske inte så intresserade av att höra just på liveplattor, utan det är liksom, de vill ha studiomusiken, och det är absolut inget fel med det. Så att jag förstår ju att det går ju inte att jämföra då Kiss när man släpper Soundboard mot Dynasty studioalbumet. Så det är klart att det finns ju ett större intresse för studioalbumet än en Soundboard-inspelning, men jag tycker ändå att de måste ju ändå sitta på en hel del prylar, tycker jag. Ja, det gör de säkert. Och att man kunde ju ha kanske en mindre upplaga. Man behöver ju inte trycka 2 miljoner ex, men alltså man hade ju kunnat gjort det lite bättre. Så jag menar, Daisy var ju, alltså där missar de ju bollen. De missar ju till och med att gå på fotbollsplan och lägga straffen. Och jag liksom förstår inte det. Men är inte det rätt så typiskt Kiss egentligen? Antingen är det före någon trend, eller så är det efter trenden och du misslyckas och förstår inte vad som händer. Ja, nej, men lite så. Det är väl också så därför att jag fastnade just för bootlegs, om vi kan ta det lite kort, med att de har ju släppt 4 officiella liveskivor. Live till Alive 4. Ja, vi får väl ta MTV Unplugged också då. Men just det här med att gå in i studion och mecka och skruva och fixa, och sen så när produkten är klar så är det ungefär 10% som är live. Och det tycker jag kan förstå Alive 1. Kiss hade varit på vägarna knappt i 2 år. De har väl inte några jätteduktiga musiker runt 75. Så att jag förstår att man gick in och pillade lite grann på saker. För jag menar, det kan ju uppstå saker att en sträng går av, eller en mikrofon slutar fungera, eller någon snubblar, eller ja, jag menar, de står ju inte still på scen. Nej. Men just Alive 2 tycker jag, för då hade de ju ändå varit och haft en karriär några år och släppt en del studioplattor, och det lät ju faktiskt riktigt bra live. Jag menar, det finns ju mycket från 75, 76, 77. Så jag förstår inte riktigt varför man måste gå in och spela in saker som man absolut inte spelade live överhuvudtaget, och så påstår man att man har spelat in majoriteten i Los Angeles. Det har ju visat sig att det som är live, det mesta är ju från Japan. Och Alive 3 är ju liksom, det är ju riktiga elefanten i porslinsbutiken. För att det är för de som är intresserade av den eran med Eric Singer och Bruce Kulick, det är bara att slänga på vilken bootleg som helst från Revenge-turnén. Alltså bandet lät ju så tight och så bra, så att det fanns liksom ingen anledning att gå in och justera det är konstigt. Inte hände. Men det är ju konstigt att man ska in och kladda, för det är som du säger, Alive 2, den är ju, jag tycker den är lite förstörd med den här publiken som är där hela tiden. Som är helt galen. Eddie Kramer och publikljud, vet du. Det blir för mycket publik hela tiden där. Ja. Och det låter inte naturligt heller, utan det blir liksom, man hör att det där låter inte äkta. Nej, och det störde jag mig faktiskt på från första spelningen när jag började lyssna på den. Det var publikljudet på den skivan. Jag tyckte först i början när han började med det här Hottest Band och allt det här, och det kommer. Men sen har man hela tiden där. Och det fanns ju inte på den första skivan. Nej, och värre blir det ju på Alive 3. Ja, den har ju så mycket. Då är det liksom konstant. Och sen förstörde ju de där jävla videon som man såg fram emot med den här hippa klippningen. Klipp. Ja. Och det är nu har han ju den t-shirten, nu har han den t-shirten, och nu är det så, och nu är det så. Nej, det var så tråkigt så. Nej, så det är väl liksom där som intresset just för livekonserter, att man känner väl kanske att man får inte riktigt det man vill ha av de officiella släppen. Och det är ju likadant på konserter, alltså filmade konserter, så har de ju varit in och petat. Vi har ju Animalize från Detroit 84, där Thrills in the Night är ju inte som den lät. Men det finns ju en radioinspelning, så att vi har ju ändå originalljudet, och sen så kastar man om lite grann i setlisten, och istället för att bara köra att det ska liksom vara perfekt. Jag förstår inte riktigt det. Kan jag få backa lite grann till 77?
jag kommer ihåg som sagt, och 75 första liven, jag var 13. Jag visste ingenting annat, för det var den första liveplattan jag hörde. Det var liveskiva, ja. Eller hur Bernt? Live. Precis, ja. Och då, jag var, vad är det man säger? It knocked my socks off. Och sen så kom man då till 77. Och naiv som den 15-åring jag var då, så tänkte jag det att fan vad de är vilda, amerikanerna. De har ju aldrig käften. Det var väl det vi trodde. Nu är de så stora att man hör, det börjar bli Beatles-aktigt, så det är bara så hela tiden. Okej, de är så stora. Och det betyder ju helt enkelt, utifrån vad du berättar Johan, att de här har inte åldrats väl alls. Någon av de här plattorna. Alive har ju åldrats väl, tycker jag. Den kan jag fortfarande idag njuta av, för att fast den är välklippt, trimmad, trixad, så är det en magisk upplevelse att sätta på den, för att det är en tidskapsel, för att då åker man iväg till den här 9-åringen som sitter och viker ut den där och samtidigt tittar på någon poster. Jag pratade med min mamma om det igår, för att hon frågade hur gick det på skivmässa med ögat och allt det här. Så satt vi och pratade och sa, ja, men när köpte du första skivan? Var det 7 då? Nej, Kiss hade inte kommit då än. Nej, när köpte 9? Jag var 9 när du köpte första skivan. Ja, men du hade ju bilder på väggarna tidigare. Ja, det hade jag, för jag hade ju upptäckt poster. Och jag hade inte hört bandet, men jag gillade bilderna redan. De skulle upp på väggen, och min mamma alltid var så, det spelar ingen roll, upp med poster på väggen. Det var allt möjligt som jag vet som för lite få det. Men det är det här tidskapseln som Alive 75 är. Den är ju magisk, tycker jag, för det är en resa dit. Och jag kan ha den i bakgrunden, den skivan. Jag kan gå ifrån, om jag spelar på jobb, jag kan gå ifrån, men jag kommer tillbaka, jag vet precis var jag är någonstans. Nu är det där, och så börjar man digga, så nu är det gitarrsolet och sånt där. Du kan gå iväg, och då kommer du tillbaka. Ja, nu är det Peter Criss. Du vet var du är någonstans, och du kan låta den gå. Medan Alive 2 har jag inte den känslan som jag har med Alive. För Alive har jag suttit så himla mycket med och tittat på omslaget och tänkt att han har rök och det är eld och det är bomber hela tiden, fast jag inte hörde bomber, men och dregla gjorde han ju hela tiden också. Då visste jag inte att det var 100 000 years han skulle dregla. Det stod ju sen i en poster. För att man har det här fantasi. Idag kan du inte få de fantasierna på samma sätt. Nej. Det går inte, för att du blir matad med så mycket sociala medier, så att det finns fördelar att få veta så mycket information som man får i vissa sammanhang. Men samtidigt får du inte själv skapa en illusion utan någonting längre. Tyvärr, tycker jag. Johan? Nej, jag förstår ju liksom att många är väldigt förtjusta i Alive, och det är jag också, absolut. Jag säger som Alex Bergdahl, jag klagar med kärlek. Jag tycker bara att det är liksom, jag kan förstå att man går in och putsar lite saker här och där. Jag menar, det gör alla band. För jag menar, det blir inte perfekt alla gånger. Det är bara på slagen, eller hur Bernt? Oh ja. Där blir det ingen felstämma eller rundgång eller någonting. Nej, men alltså går man in liksom att, ja, om det händer någonting, det kan jag köpa, för att det är ändå en produkt som man ska ge ut. Men att gå in liksom och så tror då att alla fans är så naiva, så tittar man på konvolutet. Jaha, men den här låten spelar ni ju inte på den här turnén och inte den heller. Jag menar, men det visste man inte 77. De spelade de där låtarna, så är det. Tomorrow and Tonight. Japp, det var självklart. Har inte hittat någon bootleg där de spelar den, men de har försvunnit. 77 var den där. Sen har alla dessa faktagranskare förstört våra drömmar och illusioner helt och hållet. Samtidigt så förstår jag just att Alive 2 blev, eftersom den kom ju ganska tidigt efter Alive. De hade ju inte så mycket material egentligen. Det hade de ju egentligen, men det är ju det här med Kiss och setlist. Att vi kan ju inte köra lite udda låtar och spela in det på en liveplatta, för då är det kört. Ja, då är det kört. Så att egentligen hade de ju kunnat tagit bort de här låtarna som de inte spelar live och så spelat live med andra. Men det valde man ju inte att göra, och det var ju likadant med Live 3. Så att jag tycker det är tråkigt.
fråga. Har du några nyheter att presentera i bootlegvärlden här? För Bernt har aldrig sådana nyheter i Bernt-journalen. Då är det så här vad Paul eller Jean får nycklar, vilka skostorlekar de har köpt och sånt här. Men ingenting annat. Det kan finnas ett skäl till varför inte det finns med. Det kan finnas ett. Vad är skälet? Du har inte kunskap. Det kommer Johan alldeles strax att svara på. Ja, det är jag helt säker på. Okej. Vad har du för roliga nyheter? Ja, det kommer ut en spelning från Northampton den 19 mars 1975. Och ni som är bevandrade i turnédatum, så är det första spelningen på Dress to Kill turnén. Nu har man tydligen hittat en mastertape. Och den kommer ges ut på vinyl. Och jag tror den ligger på någonstans mellan 700-800 kronor. Jag vet att det finns en röd. Jag har faktiskt en box som kom för något år sedan som också är från Northampton med både bildskivor och vanliga svarta vinyler och en affisch. Så tydligen är det den som kommer nu är då tydligen lite bättre ljud. Det är i alla fall den information jag har fått, att de har hittat mastertapen. Och det är ju roligt sådär nästan 50 år senare att man hittar en mastertape. Det här låter precis som du pratar om modeller här nu. Ja. Nu har vi gjort en ny mold och nu är den bättre. Ja. Precis på samma sätt. Eller så är det lite sådär, jag känner arkeologen i mig vaknar när du berättar om att nu har de varit och grävt lite djupare ner i sedimentslagret. Ja. Och då hittade man någonting. Ännu bättre. Eller så har de lärt sig programmen bättre för att få fram vissa grejer. Det vet man inte. Ja, eller så är det någon som har letat i byrålådan, eller så har de gjort någon städning på vinden och hittat en kassett och tänker, jaha, vad är det här då? De är trevliga dödsbon, då kan man hitta allt möjligt konstigt. Det är det. Så att, men som sagt, den har inte kommit ut än, så jag vet inte alls om det är överdrivet att det ska vara så bra, men eftersom det är från en master så bör det ju vara hyfsat i alla fall. Då får du återkomma till den då i sådana fall. Absolut. Sen har vi en gammal klassisk spelning, Stockholm 1980, Eriksdalshallen. 9 oktober var det väl de spelade där. Iron Maiden som förband. Har det släppts 4 olika vinyler. Svart, gul, vit och röd. Det är lite sån här pappersremsa på Obi. Det var det. Jag har sett den. Japanska. Men Bernt klagade på en grej förresten på den Obi. Gjorde du? Ja, det var Stockholms kommuns. Jaha. Han frågade, har de tillåtelse att ha? Ja, det kan ju bli. Ja. Ja, det är lite spännande. Nej, men den tydligen så får man även en replika utav turnéposten. Den är häftig. Ja, okej. Och den ligger på, har jag sett, ligger på runt 800 kronor oavsett vilken färg. En dubbelvinyl ska poängteras också. Då måste jag säga att den var dyr på mässan här nu. Då var det väl 14 eller 1500, var det inte det, Bernt? Jo. Oj. Ja, 14-1500, och det var, när vi stod där så var det några stycken som köpte den direkt för 14. Ja, jag för mig att, säger vi fel här nu, men jag tror att det var 1400 alla de här skivorna. Ja, det var några stycken som hade samma bootlegs där, och Bernt sa det här är skumt. Och då sa jag, nej, det är nog idé att den har släppts nu och de distribuerar till allihopa, då blir det ju så. Men jag fann 1400, då var det lite överpris på den då. Ja, jag såg det var någon på Tradera som sålde det, och den skulle han ha, eller hon, jag tror det var 1300 kronor, och då fattades posten, då var inte den med. Men det var ju snällt i alla fall att man upplyste om det, så att man inte gick och köpte den. Men den försvann eftersom Tradera har ju sina regler att man får ju inte sälja bootlegs. Även fast jag har ju märkt att vissa artister går ju igenom varje månad hela tiden, medan vissa plockas bort. Jaha. Men den ska finnas. Om man söker lite grann på nätet så kan man nog få kontakt med någon som har den. Ja, okay. Ja, jo, men Zombie Records hade i alla fall den. Och de här han var privatsäljare, han som hade också den. Ja, det stod ju till och med.
Jag vet. Namnen finns på de 3 som hade bäst med Kiss. Har vi på vår den här... Vi går på skivmässan. Då står namnen på de som hade bäst sortiment som vi tyckte. Det var 3 personer som hade det bästa Kiss-sortimentet. Ja. Sen var ju holländarna hade mycket, men Bernt gillade inte dem. För han tyckte de var alldeles för dyra. Vi pratar inte om för dyra, vi pratar om ocker. Det var... Ja, men du ska inte gå in det. Men Magnus sa det också att det var lite väl högt pris där borta hos holländare. Jo, men som sagt det är ju någonting man får bestämma själv. Tycker man att det är för mycket där, men då lägger man ner det. Precis. Man det. Ja. Sen har vi de här, de har ju varit ute lite grann. De ser ut så här. Digipack. De kallas ju för Classic Vinyl Expanded Series, och de gör alltså kopior på de gamla 80-tals bootlegsen. Fast det här är CD och inte vinyl. Den här finns ju även på vinyl. Det är ju Animalize i England, Wembley 84. Och nästa månad så kommer det 3 stycken. Vi börjar med Paris 1980 som heter på vinylbootleg French Kiss. Ja, men det känner jag igen. Det är en tjej som visar nedanför halsen så är det någon hon har blivit betäckt på något konstigt sätt. Ja, det är väl inte jättesnyggt omslag, men en klassisk inspelning från 1980 från Unmask. Och så kommer även en spelning ifrån Long Beach 84 från Lick It Up-turnén. Det är också en klassisk. Det är ju en bild på bandet och så är lite rött uppe och nere. Jag tror att det är en soundboard-inspelning. Kan ha fel. Och så den tredje är ifrån Asylum-turnén i Los Angeles 86. Aha, okay. Och den vinylen heter ju Asylum World Tour. Vilket stämmer ju inte alls, eftersom man gjorde ju ingen världsturné på Asylum-turnén. Men den finns det väl ingen annons här. Jag vet att jag såg en gång en annons med Hot in the Shade. Där det stod Hot in the Shade Coming World Tour. Ja. Det har jag sett jag är så jävla säker på att det stod World Tour, och jag diskuterade det med Niklas också. Det är konstigt att det står benämnt här. När bestämde man då att man skulle stryka världsturneringen? Eller var det här amerikanska fenomenet i USA, då är det världsturnering? Det är ju klassiker. Jo. Så är det. Ja, nej, det som sagt var, de gjorde ju inga världsturnéer, varken på Hot in the Shade, Revenge eller Asylum då. Asylum. Och Asylum var ju jättetråkig, för det hade ju varit spännande att se egentligen. Ja, jag tycker det är så märkligt, för att som jag har förstått det så sålde faktiskt Asylum guld i Sverige. Alltså 50 000 exemplar. Det gjorde även Lick It Up och Animalize. Så att hade ju inte varit något problem att fått 5-6 tusen på hovet. Nej, det hade inte. Nej, det kanske en 6-7 tusen i Skandinavien. In Nashville, Tennessee, when we return. One of the biggest radio stations in Nashville doesn't play country music. It cranks out rock and roll 24 hours a day, which makes Music City a perfect stop for a band like Kiss on its just-started concert tour. Elaine Gannick reports. Kiss, the mega decibel band who's credited with bringing outrageous glitter to rock and roll more than 10 years ago, just blasted off on a 5-month tour, using a string of southern cities as a launching pad. People always confuse us with Willie Nelson and Waylon Jennings, so we thought we'd take advantage of that. These are usually the kind of clothes you see at country western shows anyway, so. You guys have been together more than a decade now. You're currently celebrating the success of your 20th album. What keeps the band current? Caring. I think if you care, you're current. If you're not, you're old before you begin. You do it because you care, because there are people out there that pay a lot of money and they want the best show in the world, and that's our job. In Nashville, Elaine Gannick, Entertainment Tonight.
Eller tänker jag fel här nu när kvitt eller dubbelt var det vid den tiden, 84? Ja, det var 86 det. Var det 86, det var efter? 85, 80, ja men det hade ju kunnat komma, det var ju väldigt på hypet där ändå. De kom ju sen 88 ändå. Får jag slänga in det var ju ett jätteglapp där på 4 år. Får jag slänga in en tänkbar anledning till det här? För att jag minns väldigt väl 80, då det var ett gäng olika lokala, vad fan heter det, promotörer. Alltså de som slantar för att Kiss ska komma till en viss typ, om det är Norge eller om det är Sverige eller vad det nu är. Att det helt enkelt handlar om att man inte fick ihop tillräckligt många olika promotörer så att det på något sätt kunde ge en Europaturné. För sen, det som har hänt längre fram är att de här stora rackarna, de har ju köpt upp alla sina konkurrenter i respektive land, så nu är det mycket enklare. Okej, vi ska ha en världsturné. Bra. Vi har dotterbolag. Det kan nog stämma, Bernt, att intresset var inte lika stort i alla länder. Och då blir det lite svårt som du säger, men det var synd. Det var synd och vi kan aldrig spola tillbaka. De hade nog gjort sig bra både i Finland, Danmark, Norge, Sverige. Säkerligen hade kunnat spela ett par spelningar i England, Skottland. Även om det är små hallar, men... Ja, men det kanske kändes förnedrande eller något sånt där, det vet man ju inte. Ja. Vad var det för nyheter? Ja, men det är väl det jag har just på, som jag vet kommer, eller Stockholmsvinylen, den har ju kommit redan. Ja, det har vi. Men den här som du hade, den där Wembley, följer det med någon godis med den där, eller är det bara CD när det gäller CD? Nej, det är ingenting, utan det är bara inget lullull. Är det bara de här vinylerna de måste stoppa lite lullull i för att det ska gå iväg? Nej, det är sällan man får något lullull i. Det är oftast vinylboxarna här bootleg då, men då kostar de ju 1500-2000. Ja, då är man väl värd att få något roligt. Ja, Bernt bildade på den här för 4,5 här. Och... Jag höll i den, jag tittade på den, jag kände. Och sen la jag tillbaka den. Ja. Vad ska du överraska oss med för huvudämne den här gången nu då? Första avsnittet här nu. Ja, jag tänkte prata lite om Vinnie Vincent. Hörde du, Bernt? Ja. Har du misstänkt det redan? Nej, jag hoppats bara. Jaha, du har hoppats. Kanske ser på t-shirten. Vilken läskig t-shirt han har. Vem är det där? Jag känner inte igen personen. Paul Stanley på Creatures-turnén. Ja, jag misstänkte det. Uff. Läskig person där. Ja, nej, lite grann. Jag har ju, som alla vet så var ju Vinnie med i Kiss ett par år. Och sen så fick han inte vara med längre. Och bildade sitt eget band, Vinnie Vincent Invasion. Gjorde 2 studioplattor, 86 och 88. Då började ju turnera 86 som förband åt Alice Cooper. Alice Cooper gjorde ju också comeback. Han hade ju varit borta i 3 år. Med Constrictor kom han ju tillbaks med. Och han hade ju blivit nykter för första gången i sitt liv. Jag tror han slutade dricka 83 och sen så la han de 3 åren på att skriva låtar och ta hand om sig själv och komma tillbaka. Sen dess har han ju varit vaken. Ja, han har ju varit nykter, säger han, sen 83. Utan... Han har inte druckit det. Risken är nog för honom, om han skulle sätta igång och dricka så är det nog risk för återfall. Ja. Så att jag tror att han är en sån här, att har man bestämt sig så är det så. Och vad jag tycker, när man såg honom så trivs han ju med sig själv så himla bra. Och han är ju kreativ fortfarande än idag. Oh ja. Så det får vi inte glömma. Jättetrevlig också. Jag har träffat honom också, så att fantastiskt jordnära och trevlig. Så där, liksom det syns att han är ärlig, att han är intresserad. Vad heter du? Hur gammal är du? Vad tycker du? Varför tycker du om mig? Har du någon favoritskiva? Har du någon favoritlåt? Han liksom tar sig tid och det syns att han är engagerad. Inte det här rock'n'roll-grejen att vad ska du ha signerat nu? Nej, Utan liksom verkligen sådär jordnära och varm.
och uppskattar att någon kommer fram och liksom tackar för musiken. Och inte det här liksom, ja, det där har jag hört 1 miljon grejer, jag är the greatest. Nej, det är inte han. Tack så mycket, det glädjer mig att du gillar det jag håller på med. Men nu skulle vi ju inte prata om Alice Cooper, även fast han är en fantastiskt intressant artist på många sätt. Men jag har ju valt ut lite grann. Vinny hade ju ett band innan Kiss som hette Warrior. Och de gjorde ju ganska mycket demoinspelningar. Det kom ju aldrig någon studioskiva med dem. De kom ju aldrig så långt. Men om man vill förstå lite grann hur Vinny fungerar som gitarrist och låtskrivare, så skulle jag rekommendera att ni börjar med Warrior demos, och de finns ju på YouTube. Det finns ju även officiella, semi-officiella CD-skivor att köpa på Ginsa. Ja. Hur är de semi-officiella? Är det att Vinny inte har godkänt dem då? Eller? Nej, Vinny har väl inte haft något finger med i det spelet. Men han har inte kunnat stoppa dem heller? Nej, förmodligen så äger han väl kanske inte rättigheterna. Nej. Jag vet inte riktigt hur det där funkar. För jag vet bara att Roger sa så rolig grej där, att den ena gubben där i The Warrior, han som har släppt de här skivorna. Det är väl den här Jimmy Waldo? Ja, någon så. För att Roger sa så rolig förklaring där, att de råkar läcka ut till ett skivbolag, så obskyrt skivbolag, som släpper den där. Hur kan någonting råka läcka ut? Och nu har det väl läckt ut, jag tror att det är 3 stycken de har släppt ut, har jag för mig. Ja, det kommer ju det är väl i oktober det, men det är många som säger att det är en sammanslagning utav de 2 första skivorna. Ja. Men att om det har läckt ut, att man inte sätter stopp för det då? Ja. Det där låter konstigt. Ja, alltså, man råkar pressa 5000 ex på CD och gör omslag och allting, och sen så, nej, det låter väl inte troligt. Var kom det här ifrån? Ja, nej, det låter väl inte. Nej, men de är ju liksom, det är ju lite grann grunden till Vinnie Vincent Invasion, kan man väl säga, om man lyssnar på Warrior. Det finns ju även en del som han senare presenterade för Kiss också. Men det tråkiga är med de man köper på speciellt Ginsa då, är att det är ju faktiskt MP3-er som Oj. Vänta ett tag nu. Man köper MP3-or, men det är CD-skivor. Du menar alltså att ursprunget är MP3-er och sen har man gjort vanliga CD-skivor utav dem? Ja. Det var nu var tekniknörden besviken. Ja, nej. Men letar man lite på internet så kommer man hitta de flesta filerna som inte är nerkomprimerade till MP3-er, utan de är, Men varför har man släppt så, för om de finns som riktiga filer och så har man pressat skivor med MP? Det där var konstigt. Ja, förmodligen så sitter man väl kanske inte på originaltejparna, utan det kan ju vara så att man har tagit det från en bootlegssamlare till exempel, som har kanske original men har rippat dem till MP3 för han kanske har delat med sig, vilket man inte får göra, och därav så har man, Men då kanske det stämmer historien då, att de har läckt ut. Ja. Men hur kommer det sig att de här högupplösta har kommit ut på YouTube då? Ja, det vet jag inte om de finns på YouTube, men jag har 2 CD-skivor som jag vet inte är MP3-er, utan det är... För du hör man hör skillnaden på det klart och tydligt? Okay, inte jätteklart och tydligt, men man hör att det är liksom ett litet annat djup i låtarna, så att säga. För det borde vara mer dynamik, eftersom det blir mer att... Och det tycker jag, det är lite grann att lura folk, att det är liksom MP3-filer man har, så att säga, pressat på en CD, och så tar man 150 spänn och det står ingenting på bookletten att det är en MP3, utan folk tror ju att men det är riktiga ljudfiler. Så förmodligen så de som har gett ut den sitter då förmodligen inte på original
grejerna, utan de har väl laddat ner på någon sida på internet, eller att Men vad är det som ska dyka upp på de här har de då hittat de högupplösta på något sätt, eller? Ja, det är det jag inte vet, eftersom den släpps ju nästa månad, men Då får vi det är se andra vad som händer. har forskat lite grann i det där och säger ju egentligen att det är en del 3, bara det att man har slagit ihop de första 2 som kom och gjort en tredje för att mjölka folk på pengar ytterligare en gång. Så jag vet inte om det är någonting, om det är något nytt eller vad det är. Man lägger på ett bonusspår. Ja, så att man precis. måste köpa den. Ja, eller vad det är för typ av ljudfiler på det. För det är ingenting som jag har sett som har läckt ut så att man liksom kan få en liten bild av hur det är. Så att, men det är väl inga jättepengar. Jag tror den brukar ligga på är det 159 kronor eller 179. Så skulle det vara MP3-er så ja, då får man vara så. Då får man offra sig. Ja, det är lite fult. Jag vet att när den här Warrior-grejen kom och då fanns den inte hos Skins, utan jag köpte den via någon brittisk leverantör och då kostar den en 50-lapp per skiva. Så jag köpte 2, en till mig och en till en god vän. Men det som jag tänker lite grann på när vi pratar om kvaliteter och sånt där, jag skulle vilja dra en parallell till Eric Carr-grejerna som hela tiden blir mer och växer. Det började med någon liten CD-skiva med Eric Carrs foto på när han trummar som bäst. Och sen växer och växer och växer. Och nu helt plötsligt så har vi en hel jävla box där Eric Carrs ögon blinkar. Jajamän. Så att det går ju liksom att göra mer business på ingenting. Ja, så är det ju. Det var tur att du sa det, Bernt, för att behövde inte jag säga det. Du hann inte. Nej, jag har köpt en Eric Carr-box, men jag har faktiskt inte öppnat den än. Men det var ju det som lockade, att ögonen lyser såklart. Var det som lockade att du ville ha box? Nej, det var det inte. Jag tycker att jag gillar Eric Carrs dels trummande och hans demos som han har gett ut tidigare. Så givetvis så köpte jag det för musiken skull. Okay, men det är klart att boxen är väldigt snygg. Och den blir ju inte fulare om ögonen får lysa, om vi säger så. Nej, okay. Johan, det blir ju liksom som rosen på prinsesstårtan. Rising on a soft warm day, birds are singing, thought I heard them say my name. Summer's coming soon, I can feel the heat upon my face. What's running till you'll fall down. Vad ni lättköpta alltså. Jag kommer ihåg, det där resonemanget känner jag igen från 80-talet. Då fanns det en tidning som hette FIB, och inte Kulturfront utan den hette Aktuellt. Och den köpte grabbarna bara för artiklarnas skull. Ja, artiklarna var jättebra, brottsartiklarna där. Det sa min pappa också. Ja. Vi har väl förstått på senare år att det kanske inte riktigt var så. Jo, kriminalartiklarna var jättebra. Ja. Nej, men det kan jag tipsa om. Warrior. Det är liksom, det är bra låtar. Och så vissa låtar är ju liksom inte färdiga produkter, men man kan väl ändå liksom ana att vad det kan bli om man skulle ha gjort och släppt på studioalbum. Sen hoppar jag faktiskt lite grann, för att han har ju släppt väldigt mycket demos genom alla år. Bland annat så gjorde han en publishing tape 87 med Jeff Scott Soto, sångaren. Just det. För då hade han fått för sig att han skulle spela in lite låtar som han skulle erbjuda andra artister. Precis som Paul Stanley gjorde. Jag tror inte att det var någon som nappade. Inte vad jag vet i alla fall. Men han spelade i alla fall in 5 låtar
Vinny spelar gitarr, Jimmy Waldo spelar väl keyboard tror jag på de där. Och Jeff Scott Soto sjunger. Och det finns en låt där som jag tycker är så förbenat bra som heter Young Blood, Young Fire. Och den kom aldrig på någon Vinnie Vincent-skiva eller någon, utan den stannade på demo. Så det är Vinnie Vincent with Jeff Scott Soto Publishing Tape 87. Den tror jag också finns på tuben. Okay. Man behöver inte bränna och man behöver inte byta med folk, utan det mesta finns ju ute. Man kan lyssna på dem i alla fall och få absolut. Lite det är en riktigt bra låt. Sen går vi till, jag måste ju faktiskt säga att det är ju lite sorgligt när Vinnie Vincent Invasion börjar turnera 86. Skivan tycker jag är helt okej. Men man lyckas inte förmedla skivan live. Vad är det man inte lyckas med att förmedla då? Det här gitarr och nanerandet eller? Ja, det är väldigt mycket fokus på Vinnie Vincent. Att här är jag och så drar vi lite extra toner här och så drar vi lite extra toner där. Och då tycker jag att då förstör man lite grann uppbyggnaden utav låten. Okay. Sen hade man ju en ny sångare, Mark Slaughter. Robert Freshman, han hoppade ju av efter, han sjunger ju på skivan, men han hoppade ju av sen när de skulle börja turnera, så Mark Slaughter kom in. Jag tror han var... vet du orsaken varför han hoppade av? Gillade han inte eller ville han inte turnera? Eller? Jag tror att det har med att han hade helt enkelt ingen lust att turnera, alltså hela det livet och resa, och han är ju väldigt musikintresserad och tycker om att hålla på med musik, men jag tror att det var själva turnerandet som gjorde att han kände att nej, men då kanske han är med en sån här studiogubbe, älskar att vara i studio och skapa musik på så sätt då. Jag vet inte, jag har inte följt honom så mycket vad han gjorde sen. Jag vet inte om han turnerar väldigt mycket eller om han är just att han jag vet faktiskt ingenting om honom riktigt. Nej, eller om han trivs och vara i studion och jag träffade honom 2018 i Indianapolis och han var trevlig, men jag kommer ihåg att han hade inte så mycket framför sig förutom att han signerade Vinnie Vincent-skivan som många kom fram med första skivan då. Så att han hade ingen problem med det och tog kort och sånt här, men det var ingenting annat annars som han pratade om sen. Nej. Överhuvudtaget. Så att han hade före någon slags intervju-session, men ibland var de så dåliga så gick inte på alla de där, för att det var så typiskt amerikanskt, man frågar så tråkiga frågor så att det
Ja. Då kan man lika bra vara utan, för man lär sig i alla fall Ungefär som ingenting. någon frågar Kiss, när tog ni av er sminket? Ja, ungefär. Jag tycker det är så löjligt så att man behöver inte Den här bli klassiska frågan. Ja, man behöver inte bli påmind om sånt där. 10 år efter man har tagit av sig sminket. Varför tog ni av er sminket? Då tänker man liksom så här, att nu kommer det säkert någon intelligent fråga här som vi fans vill få reda på. Och då drar man något sånt, eller varför är inte Peter och Ace med i bandet? Och det kommer man alltså 10 år senare. Ja, som sagt, journalister ibland kan man ställa bra frågor och ibland så kanske det är bättre att man var tyst. Ja, det är bättre att vara tyst på det. Nej, men återigen man börjar som sagt ha förband åt Alice Cooper och spelar ju på ganska hyfsade stora arenor. Alice får ju faktiskt en liten uppsving. Man spelar ju 6 låtar spelar man får väl ungefär 35-40 minuter som förband. Varav 2 utav dem är ett gitarrsolo. Ett trumsolo. Ja. Och då backar vi bandet lite grann här och så tänker vi så här att vi har släppt våran debutskiva. Vi får åka på turné med en ganska känd person, Alice. Om jag hade varit musiker så hade jag nog gjort allt för att promota skivan och spela så många låtar som möjligt för att folk ska liksom förstå vad det här är för någonting, bli nyfikna. Då gör man så att då ägnar Vinnie Vincent en kvart åt att stå och gnida på strängarna och tror då att det kommer att öka skivförsäljningen. Och sen så har vi då Bobby Rock 20 minuters trumsolo som man avslutar spelningen med ett trumsolo. Jag vet att Alex har pratat om det här också och jag instämmer till fullo att det är mycket märkligt upplägg som jag tror inte att jag har stött på något annat band som har kört så. Men det gjorde man i alla fall. Men det är ju helt galet egentligen. Ja. Att man avslutar ett trumsolo. Ja, vilket är ganska roligt. Men vi kan väl ta typ en standard setlist som de körde på 86, början på 87. Och det var ju Boys Are Gonna Rock såklart. Shoot Full of Love, Back on the Streets, Animal, No Substitute och Twisted. Ja, rätt så rockig setlist ändå. Ja, men det är inget fel på låtarna kan jag tycka. Nej. Det tycker inte du, Nej, det tycker inte jag. Nej, det vet vi. Och sen så körde de med Alice. Ja, det har fått lite olika. Kan ha varit 3 månader. Och sen i januari 87 så fick man vara förband åt Iron Maiden. Just det. Det kommer jag ihåg. Och första spelningen man gjorde då var i Norman, Oklahoma i januari 87. Och då fick de helt plötsligt spela lite längre än vad de fick när de var med Alice Cooper. Och då tänker ni att då rökte de väl av hela skivan. Det gjorde de inte. Det blev ju mer tid för solo såklart. Den lilla extra tiden den tog vingmuttern. Så att det blev inte roligare än så. Och ska sägas också att Mark Slaughter är väldigt skrikig på de flesta live-upptagningarna. Alltså, vi har hört när Paul Stanley när han är riktigt i sitt esse. Det är nästan ungefär 3 gånger värre. Vilket gör att alla inspelningar är ju inte soundboard så att det låter väldigt illa. Ju får liksom det här skrikandet och så är lite halvtaskigt, burkigt ljud. Jag vet inte riktigt vad det berodde på att han försökte
jag vet ju att han kan ju ta höga toner, eller kunde. Nu är han också av det äldre gardet. Mm. Men jag vet inte om han kände att han behövde bevisa någonting. Men Jag vet bara att Vinny var ju på honom väldigt mycket. Det har han ju sagt. Han var ju fruktansvärt negativ och kunde säga till honom precis innan de ska gå på scen att du ska vara glad att du får spela med mig och allt det här. Väldigt negativa tendenser, och Bernt gillar sådana här personer som är negativa konstigt. Nej. Jo, du älskar Vinnie Vincent som jag inte förstår mig på, men han har lite elakheter för sig. Lite vuxenmobbing kan man kalla det för. Det tycker jag. Eller det här rockstjärnesyndromet att jag är bäst. Nej, jag tycker inte det är riktigt också. Det finns där, men han har tendens lite till vuxenmobbing när han inte får som han vill och vill gärna hävda sig själv väldigt mycket större än vad han är. Mm. Och inte inse själv sina egna begränsningar och sånt här. Och sen har han ju det här sen att han är så jävla ödmjuk och snäll som Bernt säger. Man har ett trevligt samtal. 96 när han var... Nej, det var inte 96. Nu ska vi se här. 95 kanske. Vilket år var det han var här i Stockholm? Jag tror att det var 95. Det var 96 det. Det var väl 96? Va? Det var, det var 96. Ja, Kiss Convention. Då var han ju också ödmjuk och var uppe på scen. Han hade klämt fingrarna och det här. Fruktansvärt ödmjuk, och man har hört från Kihlberg och sånt här. Men sen har han den här andra tendensen, gnälliga, som är... Det är ju där det är svårt. Och jag kan tänka, det kan inte vara roligt att vara med i ett band där det är så heller. Jag tror inte. Nej, det är ju klart att det var ju, han skulle ju ha sin vilja igenom hela tiden. Men jag har ju läst det väldigt mycket om att det var ju den här Dana Strum, basisten, det var ju han som så att säga var ju den som var affärsgeniet i bandet. Det stämmer. Han var ju väldigt engagerad och boka och liksom höll koll på alla saker och ting, och Vinny var ju mer att jag är ju rockstjärna, jag ska inte behöva göra någonting, men han var väl inte riktigt... Om jag ska säga, det bekräftade ju han trummisen i Finland också när han stod och pratade, för att det var ju Dana Strum som höll i mycket utav managementet och allt det här, bokningar, och förmedlade saker till Vinny, och det skulle förmedlas på ett positivt sätt, och det säger Mark Slaughter i intervjuer också. Dana Strum skulle ge en skönhetsbild av verkligheten, att det är 10 000 som står här utanför och väntar, fast det står bara en stackare där och ska titta på band. Men man säger en alternativ sanning, och det ville Vinny. Ja. Och det tycker jag är konstigt egentligen, om man inte vill ha fakta. Ja. Så att det nej, som jag har förstått det så var det ju Dana Strum som var liksom den som höll. Ja. Han var liksom själva fundamentet i Invasion. Även om då Vinny har ju liksom talangen att skriva låtar och spela gitarr, absolut. Han är ju väldigt musikalisk, eller var, idag vet jag ju inte. Eftersom vi får ju inga, vi lovar boxar och vi lovar allt. Och jag vet liksom inte, och jag tycker att det är liksom lite roligt att det är många som går på det där, att jag menar, hur länge har han inte sagt det nu? Ja, Bernt, hur länge har du gått på det där, Bernt? Det är ju som så här att han själv har förändrats på ett märkligt sätt, för att han har gått ifrån att umge sig med människor som tycker att Vinny är så viktig så att man behöver ha en betalsajt på Facebook för att han ska säga sina visdomar. Och det har man insett att det var väl ingen bra kommersiell idé. Så att nu hittar man Vinny igen i ett eget möte där han då delar med sig av privata bilder. Har han lagt ner det här att man ska betala nu för att det var länge sedan. Det funkade ju. Hur länge sedan var det här? Jag kan bara säga att de sista månaderna har jag sett att han själv... Du var ju med i den där privata klubben ett tag. Ja. Det finns inga bevis för det. Jo, för du visste lite för mycket information om Vinny. Du var med där. Vad fick du betala? Förbokat CD-boxen. Ja, har du förbokat den? Alltså, den är ju inte riktigt klar ännu, men den är ju på gång. Jaha, han har bokat den. Okej, då vet vi. Jag kan säga så här, att varför det inte kommer någon CD-box. För det första så lär han inte sitta på alla rättigheter.
Och sen så lär han nog inte ha kapital för att betala för att göra en CD-box. För han har ju inget skivbolag i ryggen. Och jag tror inte att han hostar fram de pengarna själv. Så att det är nog där så att säga det sitter att han äger. Men då har jag ett alternativ här då. Bernt som sitter i kommunen i... Ja, han får finansiera Vinnys CD-box. Ja, vi ska finansiera Vincents CD. Jag har väldigt svårt att se att kommunstyrelsens ordförande i Nynäshamn tycker att det är en bra investering. Tänk om han är jättevinnig-fan. Bra Bernt, första bästa idén. Ja, det knuppar vi igenom. Kommunstyrelsens ordförande i Nynäshamn kan jag säga. Han är stor fan av Star Wars och liknande grejer. Så att men då vinner ju inte där i lag. Han är ju nära släkt med Darth Vader där. Så det passar ju bra då. Släng på honom Darth Vader-mask så. Ja, så då blir det bra. Jag får se om jag lyfter det här. Bernt ska jobba på det. Och med Iron Maiden spelar de i ungefär 3 månader. De slutar i början på april 87. Då är det rätt så många spelningar i sådana fall. Ja, det blir sämre sen. Som sagt, i Kansas i början av april så gör de sista spelningen 1987, vad jag har fått fram. Och den börjar man ju spela in då skiva nummer 2, All Systems Go. Den kom väl ut 88 va? Ja, det stämmer. Och det är ju här det börjar och barka riktigt åt pipsvängen med bandet. Däremot har man ju faktiskt en betydligt roligare setlist. Och man spelar betydligt mycket längre. Och det gör även Vinny också. Men man spelar ju en hel del låtar från första skivan och givetvis från skiva nummer 2. Och man avslutar med låten Lick It Up. Ja, just det kommer jag ihåg. Det pratade vi om på Hell or High. Var det med Roger vi pratade eller var det på Hell or High Water? Jag är osäker här och nu. Det var någonting att varför slutade han? Det är han har ju varit med och skrivit, men vad har han gjort på den egentligen? Det är solot där. Ja, den är... Jag tycker om Mark Slaughter, men jag tycker inte om Lick It Up-versionen Vinnie Vincent Invasion gör 1988. Nej, det kan jag säga. Men jag kan ju dra lite kortfattat vad man spelade i alla fall på den turnén. Let Freedom Rock, Naughty Naughty, Ashes to Ashes, Back on the Streets, Shoot Full of Love, Vinny Solo. Nej, kan ju inte stämma. Burn, That Time of the Year, trumsolo, Boys Are Gonna Rock, Twisted, Animal och så avslutar man ju då med Lick It Up. Och då tänker folk så här att ja, men då är ju bandet ganska etablerat nu och turnerade för fulla muggar 1988. Då kan jag säga att nej, det gjorde de inte. De gjorde totalt 9 spelningar 1988. Mellan april 87 till augusti 1988 gjorde man 9 spelningar. Ja, det var inte mycket. Den sista spelningen är i Anaheim. Jag tror det var 26 augusti 88. Och därefter så löstes bandet upp. Tyvärr. Och det är då som
det händer konstiga saker, att man slänger ut Vinnie Vincent och så byter man namn på bandet. Jag kan ju säga en sak om det också, att skivbolaget som Vinnie Vincent hade, Chrysler heter de, va? Eller heter det de var mera intresserade av Mark Slaughter än att förlänga med Vinnie Vincent. Man trodde mera på Mark Slaughter, en ung, snygg kille. Än Vinnie Vincent som var väl relativt ung men snygg, ja det får väl andra avgöra. Så att, och jag vet ju att de hade ju pratat lite, Dana Strum och Mark och även Bobby, rocktrummisen, tyckte att det kändes inte som att det här kommer att funka. Så att de hade väl lite grann gjort en pakt innan skiva nummer 2 släpptes. Och tydligen så hade Vinnie fått reda på det och ifrågasatte att varför har ni liksom gått, och de nekade ju först att nej, det är bara någon som har hittat på det där, vi har aldrig sagt det där. Men sen så kände de väl då till slut att de var väl tvungna att liksom krypa till korset och berätta att vi 3 känner att det här kommer inte att hålla. Och då, givetvis så förklarar han ju inte alla orsaker, det kan ju vara personliga saker som man kanske inte vädrar i media, men att, och det hade de ju tydligen sagt mitt på sommaren, och då hade de väl lite spelningar kvar, och Bobby Rock sa ju även då att det var ju en helt annan stämning i bandet. Vinnie dök upp sist utav alla när det var soundcheck, eller vad det än var för någonting, att han åkte så att säga på egen transport, och de andra 3 umgicks med varandra, och Vinnie var liksom, ja, han var för sig själv helt enkelt. Och så som jag fattade som när de hade klivit av i Anaheim i augusti 88 så pratade de inte med varandra mer, utan Vinnie fortsatte med det han gjorde, och Mark och Dana bildade ju Slaughter då. Och första skivan de släppte, den sålde väl 2 miljoner ex eller något sånt där. Så att det är klart, det måste ha varit en käftsmäll för Vinnie. Ja, om jag får bara säga en sak där nu. Att innan du går vidare här med Slaughter, att Bobby Rock sa i Helsingfors, sa han där att det var någon som frågade vad hände på slutet där, och Bobby Rock, han var ju vän med båda sidor. Den enda som Vinnie litade på var Bobby Rock, och Mark Slaughter och Dana Strum litade också på Bobby Rock för att han är en snäll person. Så han var ju mitt emellan där, så han var ju hängande sen utan någonting till slut då. Ja. På grund av det. Och han sa ju det att den som var den drivande kraften, det var inte det att Dana Strum och Mark Slaughter tyckte att det var självklart att bilda det här bandet, ett eget band. Det var ju mer management och skivbolag som tryck på. För att man tyckte Vinnie Vincent, som du har sagt här också, att det var svårt, bandet själva tyckte det var svårt att jobba. Dana Strum hade gett upp och managementet tyckte att han var skitjobbig. Och där sitter man ju då, och då är det enklare att göra så där som du säger, att hej då är det klart. Ja, det blev väl så att de kände väl liksom att de kom väl inte längre tillsammans med Vinnie, och det här med samarbetsproblem, det har vi ju hört tyvärr av fler personer, även Paul och Gene. Ja, de har ju försökt flera gånger där. Ja, nej men som sagt var, det måste ju någonstans ligga i att vissa personer är väldigt svåra att samarbeta med. Och det är säkert Paul och Gene också. För de är ju liksom, de är på sitt sätt, de vill ha det på sitt sätt. Men samtidigt, det är ju deras band. Så att kommer du då in 10 år efter bandet har bildats, så kan du ju liksom på något sätt inte komma in och tro att ja, men nu ska vi gå i den här riktningen och vi ska göra så här och vi ska göra så här. Utan man får ju faktiskt rätta sig in i ledet att ja, hörru du, vi har faktiskt drivit det här bandet innan du kom, och nu är det så att du gör lite grann vad vi säger till dig att göra. Och det var ju inte alla som, Vinnie Vincent förstod ju absolut inte det. Nej, det har han ju aldrig förstått sen. Så att, nej, så på någonstans så måste det ju ligga i någon sanning i det som har sagts ifrån Kiss-hållet, varför han inte var kvar i bandet, eftersom Mark och Dana och Bobby säger ju ungefär samma saker.
Vilket är väldigt synd, för det är alltså, han har ju talang. Ja, för att alla de här som nu inte vill jobba med honom som liveband, alla säger ju i stort sett samma sak. För Paul har väl också sagt det i sin bok. Och Gene har sagt det rent ut. Och Dennis Strummer och Mort Slaughter, båda har ju sagt det rent ut att Vinnie Vincent är en fruktansvärt duktig talang. Ja. Men som Mort Slaughter sa, att han ska nog inte ha ett band. Han ska spela för sig själv och skriva låtar åt andra. Det skulle han ju må bäst av. Ja. För att han säger inte någonting att han har någonting sådär, men ha band med honom, det funkar inte. Men skriva låtar, det är inga problem. Ja. Sen har Nej, vi... och sen vad finns det mer? Det finns ju lite filmat, bland annat Toronto 1988, såg jag fanns på tuben. Det finns en sån här när de spelade in, nu ska vi se här så vi inte ljuger, Boys Are Gonna Rock-videon. Ja, det finns det mycket. Behind the scenes som det heter. Och sen var de ju även, var det Mark och Vinnie eller var det Dana och Vinnie som var på det här MTV? De var ju värdar och presenterade. Ja, det var nog... nu kommer jag fan inte ihåg. Det här höll du på att gräva ganska mycket i. Ja, för att jag har lagt in de här videorna i någon poddavsnitt, men jag kommer inte ihåg vilket poddavsnitt jag har lagt in det nu. Men jag har lagt in dem, för jag hittade den här MTV som du pratar om. Jag har hittat att de sitter och när de har släppt albumet så är MTV där och filmar en liten snutt och då är hela bandet med. Ja. Och sen har du den här som klassiska konserten som är från 88 och där ska man ju se slutet, för den tycker jag är mest fascinerande. För då kommer ju bandmedlemmar ut till publiken och hälsar på och Vinnie står på scen och solar fortfarande. Och det är det som jag tycker är så här, okej, de har lämnat bandet. De har checkat det här bandet för länge. Ja. De går ut där och umgås med... Det ser jättekonstigt ut. Och sen har den här Boys Are Gonna Rock när de fortfarande tror på alltihopa. Ja. Den är jätteintressant, för då ska man titta på det där, då finns, vi tror på det här, vi kommer bli stora, men så tittar man på den här live-videon från den här sista skivan då förstår man att det där är inte bra. Man lämnar det är ju liksom lite roligt att Boys Are Gonna Rock, det var ju Robert Fleischman som sjunger på det och som Mark Slaughter då som får så att säga mima till en annan sångares, vilket blir ju att jag kan tycka att man hade kunnat gått in och så att säga gjort om sången. Musiken hade man kunnat låta vara kvar, men att man hade åtminstone kunnat ändra sången. Jättemärkligt, men man kanske inte hade tid eller pengar och skivbolaget sa väl whatever. Gå ut och låtsas som att... Det kan ju vara massvis med förklaringar som vi inte vet. Ja. Men vad finns det för så här häftiga bootlegs på det här? Finns det någonting att samla på när det gäller för Bernt nu när det gäller Vinnie Vincent här nu? Ja, det finns väl inte vad jag har, utan jag har ju så här tråkiga brända CD-skivor med spelningar både från 86, 87, 88. Inte så mycket liksom med snygga fodral. Utan... är det ingen som har satsat på pressen Vinnie överhuvudtaget? Nej, tydligen inte. Det roligaste är väl den här. Lite snyggt. Vad är det för box då? Det är bara de 2 första Invasion-skivorna. Den kom 2003. Okay. Och det här Zoom Club Records släppte ju en... Är det en officiell produkt det där? Ja. Det är en officiell. Men det ska tydligen bara ha tryckts upp 1000 stycken. Har du den, Bernt? Ja. Johan den är inte så jättelätt att hitta faktiskt. Ja, nu får du skämmas, Bernt, om du inte har den där. Den var lite snygg faktiskt på ett sätt. Ja, den var snygg. Och då tänker man så här, ja men vad roligt, då har de ju gjort en box och då är det väl en massa bonusgrejer. Det kan jag säga att det är det inte. Det är ingenting överhuvudtaget. Nej, det är taget direkt ifrån studioskivorna rakt av. Aha. Är det bättre ljud på dem eller någonting? Har man remasterat dem? Ingenting?
Nej, de låter precis som CD-skivorna du köpte när de kom. Okej. Ja, vad tråkigt. Men den är roligt att ha eftersom den är en väldigt liten upplaga utav den. Ja, boxen var ju snygg i alla fall. Det Ja, kan ja. man ju säga någonting. Sen kan man ju samla maxi-singlar om man vill. Ja. Där är Love Kills. Det är ju lite trevligt i alla fall. Aha, nu vart Bernt lite glad. Ja, nu. Och så har jag ett par promo maxi-singlar. Aha. Ashes to Ashes. Medley from All System Go. Ja, Sneak på andra peek. sidan så är det liksom bara några snuttar från, vad är det, 3 låtar eller något sånt där. Det är lite kul. Aha. Har de mixat ihop dem då eller? Ja, nej, de har ju klippt ihop dem då liksom för att Aha, man ska få okej. en liten idé om hur låtarna kommer att låta. Åh fan. Och sen har vi ju här då ifrån Nightmare on Elm Street 4. Love Kills. Är det Bara en officiell maxi-singel eller är det någon så här? Det är maxi en promotion. Det är för promotion det där också. Ja. Det är ju, det här Sen, är jättespännande med den här filmen. Att jag kan ju tänka att om man får med en låt i en film, typ stort Hollywood-grejs, då ska ju det återspegla sig även på den egna musikförsäljningen. Men nej, ingenting. nej. Den måste ju vara bra också, Bernt. Nej, det behöver det inte vara. Det hjälper Så har inte vi bara ju- att man är med i film, Bernt. Det Jo. måste ju vara bra låten också. Nej, men kolla på Roxette. Okej. Eller Ja, oj, titta. Are you Ja. ready to rock? Vad är det för låtar på den där då? Do not buy this record. Det är också är det bara promoskivor alltihopa? Oj, och sen rosa. Boys are gonna rock. Ska vi se. ja då, det är fina grejer det där. Rosa, Och skönt. rosa till den. Den här delades ut i skivaffärer gratis när första skivan skulle släppas. För det står ju do not buy this record, it's free. Mm. Så det är alltså en gratis. Och då tänkte jag första gången jag dök på den här att ja, vad är det här för kalanka ljud på den här då? Men faktiskt så är det riktigt bra ljud. Okej. Men den här dyker väl upp lite då och då. Den är väl inte jättevanlig. Jag vet inte hur många som trycktes upp. Vad ligger priset på den då? Är den dyr? Vad gav jag för min? Nu är det ju många år sedan. Kanske jag gav ett par 100 kronor. Det där var jobbigt att se, Bernt, eller hur? Den hade du Sen har vi såklart Vinnies Ja. signatur. Fast över Gene och Paul. Undrar om han gjorde det bara för att visa att han... Och vinylen är ju lite rolig för det här är en jugoslavpress från Jugoslavien. Som ett land som inte har funnits på Så det är väldigt inte en länge. USA-press eller en Holland utan Nej. en jugoslav. Då Ja, det är lite häftigt. Det är ett land som inte finns längre heller, så det är Nej. ju spännande. Men det jag undrar lite över, det är hur en jugoslavisk skiva och Vinnies tuschpenna kan kopplas ihop så här fint. Det kan man undra över också. Det är classified. Ja, det är I klassiskt. tell you I have to kill you. Jaha. Oj. Nej då, men jag har köpt den utav en samlare och jag vet att det är äkta. En äkta. Ja, men det såg Ja. ut som en vinner som han brukar skriva sådär. Ja. Men utav de här livespelningarna, är det något speciellt du rekommenderar? Så om man vill ha en livespelning med Vinnie Vincent, om man ska jaga någon, vilket datum och vilket år ska man jaga på? Den du som sa jag ljudet tycker var är rätt. bäst, det är Ja, faktiskt sista spelningen i Anaheim. 26 augusti 88. Sista spelningen. Ja, dels är det bra ljudkvalitet på den om man har rätt kopia utav den. Ja. Nej, men den är bra. Eller så väljer man någon ifrån 87 när man är förband åt Iron Maiden. Jag tycker de var lite halvdåliga när de var förband åt Alice Cooper. Men det kan ju vara, Mark Slater hade ingen erfarenhet. Nej. Det tar ett tag för en sångare och liksom få den här frontmans
grejen, lära sig hantera sångrösten, vilket han inte gör tycker jag på första vändan de gör, för att det är väldigt mycket skrikande, vilket låter inte bra. Jag förstår att det drar de ju ner på skiva 2. För när vi diskuterar på Hell or High Water så är det första skivan, då var det ju en annan sångare, men den är ju väldigt högt. På skiva 2 så är det ju fortfarande väldigt mycket, men samtidigt är det lite lugnare på vissa låtar också. Ja. Han lugnar ner sig. Sen lugnar ju inte Vinny ner sig så jävla mycket hela tiden. Nej, det är ju som sagt, det är ett väldigt glidande till höger och vänster. Men om jag skulle rekommendera så är det faktiskt inte så mycket konserter med, men däremot så finns det ju väldigt mycket demoinspelningar ute på tuben under sånt som man har gjort efter Invasion så att säga rasade ihop. Och det är väl där man får den här musikaliska ådran, vilken talang han besitter, men tyvärr så får han liksom inte riktigt utlopp för det, utan jag tror att han har nog så pass mycket demoner inom sig själv som gör att han liksom, han kan inte förmedla sin talang på rätt sätt, utan det är någonting liksom som bromsar honom, som gör att folk till slut säger att nej, men vi skiter i det här. Du får göra vad du vill. Och då är det klart att han har ju säkert en otroligt ego. Och det är klart att får du liksom inte bekräftat din talang, att du säljer en massa skivor eller att artister kommer till dig och frågar kan du skriva tillsammans med mig, när liksom inte det kom, så är det klart att det blir ju en frustration. Att vad fasiken, alla säger att jag är så duktig, men det är ingen som vill jobba med mig. Det är ingen som vill ta mitt material. Och som sagt, vi vet ju inte riktigt vad han har gjort de här åren efter Convention-turnén. 96 var det väl. Han var väl på ett flertal i Europa. Och sen så gick han ju upp i rök. Och sen dök han upp där i Nashville helt plötsligt. Så. Ja, precis. Och liksom... Och lyssnar man på de här demos som man har gjort i början på 90-talet och det, jag menar, det är ju liksom med rätt folk så hade det kunnat bli någonting. För det är man kan ju tycka vad man vill om att han står och gnider på gitarren i 28 minuter på en livekonsert, men man kan ju aldrig neka att han har ju en känsla för texter, nej, det kan man melodier. Bra låtar har han ju. Bra låtar. Det han skrev tillsammans med Kiss. Det är ju liksom låtar som Kiss körde ända fram tills man la av. Jag menar, Lick It Up. Det är en simpel låt. I Love It Loud. Så att, nej, men som sagt var, så jag tycker nästan att Vinny, bortsett då från Invasion-studioskivorna, så tycker jag att är man intresserad av Vinnie Vincent så finns det ju väldigt mycket demo och sånt här och liksom gottas i. Och det är så, jag tycker att det är en sorg att han inte fick den här upprättelsen, att han faktiskt är en talangfull musiker, ska jag säga. Ja, men där måste jag säga att han fick lite upprättelse utav Gene på hans Volt. Samtidigt har Gene blivit mer förlåtande på äldre dagar. Ja, det har han blivit. Han har börjat liksom... Ja, men tittade du på den där och så hör du ju... Det enda som är felet där är att Vinnie Vincent har svårt att ta emot det han hör. För han försöker promota sig själv så förbaskat mycket. Ja. Och där blir det fel. För att han försöker, men jag kan vara med dig, jag kan göra det. Istället för att lyssna där och ha en bra konversation och gissa att du gör bra grejer. Lyssna på det och ta emot det. Hade han gjort det på rätt sätt istället för att bara promota sig själv, så det hade kunnat bli någonting. Men tack vare att han är så där, så har Gino sagt, glöm Gene. Eller glöm Vinnie Vincent till Paul på en gång. För det blir inte. Och Paul har kanske själv sett det också. Lite klipp. Ja. Det är samma gubbe fortfarande. Och jag menar, det är bara en fin gest ifrån Gene och Paul egentligen när man började skriva för Revenge-plattan. Jag menar, 89 så var han ju i rättegång. Vinnie Vincent var ju många som hade stämt honom på massa pengar. Och det gick ju inte bra för honom, om vi säger så. Han hade ju inga pengar. Och en fin gest då att men de hade väl hört
hans ekonomiska situation, och Paul och Gene tänkte väl att ja, men vi behöver ju inte ta in han i bandet, men han kan ju skriva låtar, så om vi sträcker ut en hand och så får han skriva lite låtar med oss, så får han ju in lite cash på kontot. Och sen så, det gjorde de ju det, och det hade tydligen varit väldigt harmoniskt och funkat jättebra. Och sen så kom ju då de här demongrejerna för Vincent, och sen att då kom han på att ja, men nu tar jag nog och stämmer dem igen. Och så liksom han bränner sina broar när han liksom fick en chans att komma in i Kiss-lägret igen. Nu vart ju för sig inte Revenge någon hitskiva så, men det blev väl ändå några kronor. Ja, den är hyllad bland oss Kiss-fans i alla fall. Absolut, jag menar han håller det spelet på MTV och det, så jag menar han har ju varit med och skrivit. Så att, ja, som sagt var, jag tror att han har förstör mycket för sig själv. Han kanske inte är medveten om det, men nej, det kan ju vara så enkelt att han själv inte vet om att han är så. Så är det. Han kan ju ha någon typ av en mental störning eller någonting som han liksom själv inte är. En bokstavskombination. Han har V. Ja, W. Och det är inget bra. Nej, men så att absolut så den tyckte inte Bernt. Det finns lite grejer som fortfarande inte är riktigt utredda. För 2 år sedan så hävdades det att han hade spelat in en komplett platta som folk har provlyssnat på. Att han även hade kontrakt med något. Nej, det hade han ju inte. Han hade inget kontrakt, Bernt. Nej, har det inte kommit ut något på 2 år, då hade man inget kontrakt. Nej, det finns, vad jag är ute efter, att det finns en färdig inspelad platta. Jag tror inte det heller, Bernt. Du vill tro för mycket. Han har spelat upp lite trudelutt-demosar för de här ja-sägarna som inte får spela in. De får bara lyssna och säga, är det bra? Ja. För det står på en skylt innan. Allt vad Ginny frågar ska du svara ja på. Och när du går in där så är det ja som gäller. Ja. Nej, Bernt, du skulle inte vara välkommen in där om du säger nej. Jag hade väl varit en av dem som skulle ha varit så pass ärlig. Nej, du hade suttit där och har sagt ja, det här är jättebra. Jag kommer från Sverige, jag älskar dig. Allt du gör är bra, hade du sagt. Så är det. Ja, men då får man ju säga att det var ju en hård början det här då, Johan Wallin. Det fanns inte så mycket att berätta om Winner, förutom att du rekommenderade hans demos i alla fall. De rekommenderade. Ja, nej, men det tycker jag. Alltså, för han har ju liksom... Det finns ju väldigt mycket ute. Och det behöver man inte känna någon för att få höra, utan det finns ju så att säga på nätet. Så det är liksom... Så hittar du väldigt mycket på YouTube faktiskt. Ja, jag sökte ju någonting förra veckan. Jag satt och lyssnade på, jag försöker uppdatera mina bootlegs här. Hittar bara mer och mer. Så nu håller jag faktiskt på med Mötley Crüe av alla band. Då stötte jag på en demoskiva med Vinnie Vincent, och då var det ett par låtar som jag känner igen, men jag vill gärna ha titeln på den, så då var jag ute och tittade på tuben, och det finns ju otroligt väldigt mycket just med Vinnie Vincent, så att det tycker jag att man ska gräva ner sig i, för att det är liksom, allting låter ju inte som Vinnie Vincent Invasion, det gör det absolut inte, utan det kan ju vara allt ifrån R&B till pop till ballader, men vill man veta den biten, då kan jag rekommendera Bernts första analyspodd på Vinnie Vincent som vi gjorde. Det är en av våra första poddar vi gjorde om Vinnie Vincent, där Bernt hade rotats fram och jag letade fram de här låtarna sen och la in. Det har varit riktigt roligt att höra den här resan från mjuk till hårt till eurofil, det här gitarrgnidandet. Det är en jävla spann på grejer där, och han har ju gjort mycket roligt också. Och så har du ju även, får inte glömma den här skivan Treasure som han spelade in 77. Det är ju absolut ingen Vinnie Vincent Invasion, men det är en väldigt avkopplande skiva att lyssna på. Har du den? Nej, jag vet inte.
Han har mustasch på bilden på baksidan. Ja, den är ju klassisk. Den har jag sett på... Är det då när han står i spagat med guran? Nej, det är väl inte på skivan, men det är väl den tiden. Ja, han ser så fin ut där. Så. Stackaren där. Ja, ska vi stänga butiken här nu, Johan? Ja, jag tänkte visa ett par. Den här. Oj. Ja, den såg vi på mässan. Den är ju lite söt och den har ju en historia också som jag misstänker att du kommer berätta nu. Den här kom väl ut för, kan det vara 2008? Eller ännu tidigare. Då finns det de som hävdar att det här är en officiell Brasilienpress. Nej. Det tror inte jag. Och det kan jag säga att det är det absolut inte. Det här är en kopia. Det är ett eget tillverkat som man tog då 1500-2000 kronor för. Jag har ett annat ex är det den som finns på bild där jag har sett att han går runt och signerar? Ja. Är det den skivan han signerar? Ja. Det ligger massvis och så går han med pen. Jävla Vinny. Så har man ju skrivit här då att det är Brasilien-turnén 1983. Okej, man har försökt. Och det är ju väldigt märkligt att alla kopior jag har sett är i mint condition och alla har plast. Och vi alla vet ju hur klimatet är i Brasilien. Och jag har ju Brasilienpressar och de ser inte lika bra ut som den här. Nej. Men jag tror att det finns två utav de här. Den här som jag visar upp nu, det är en färgad vinyl. Sen finns det en som har det vanliga innesliven med texter. Och så tror jag att det är en amerikansk press som han har lagt in. Som han har egentligen bara bytt fodral. Och där kan jag ju förstå om skivbolaget blir lite puttriga eftersom de då har använt en officiell. Jag vet inte om man har köpt upp ett lager, för Creatures sålde ju inte särskilt bra, som alla vet. Eller om man då bara har, så att säga, man har kopierat själva etiketten och satt på vinylen. För jag har även en svart också, den ser ut precis som en officiell. Bara det att man har gjort om omslaget, att man har Vinny istället för Ace. Men det är absolut ingenting, det har ingenting med officiellt att göra. Det är absolut inte pressat till Brasilien, utan det här blir ju en bootleg. Counterfeit heter det när man gör en kopia på någonting som är släppt officiellt. Så den som har då en amerikansk skiva i, det är ju en blandning mellan bootleg och... Men det här har ju absolut ingenting med Brasilien att göra överhuvudtaget. Den kommer inte därifrån, utan det är en bootlegs-nisse som har tryckt upp den där och vill tjäna pengar. Har du den där, Bernt? Nej, för fan. Du pillade ju på den igår. Ja, men du höll den där. Titta, här är den med Vinny på omslaget, sa du. Att du inte köpte den. Nej, jag ger inte de pengarna. Jag ska tänka på dig, Bernt, om jag dyker på den. Vad gick den på? Var det så jävla dyr? Ja, jag tror att den första jag köpte med så att säga originalvinylen jag tror jag gav över 1000 kronor för den. Nej, det tror inte jag stod på den här. Var det 800 tror jag, max? Ja. Nej, du tror att det var dyrare? Ja, för mig att den finns på videon och då ser man prislappen där. Men jag tror att det var 800 någonting. Eller 600. Vi får se när vi ser. Det var mycket skivor runt det spannet där priserna låg mycket på de här. Speciellt Kiss-skivor. Och så var det ju en sak till. Va? Vad är det nu då? Den här är ju en vinylbootleg från Vinnie Vincent Invasion. Och det här är ingen ny press, utan det här är från... Men det där är ju den du pillade på mässan också, Bernt. Ja, den där har jag hållit i. Ja, för det är en Kiss 83-låt på den där någonstans på slutet. Ja. Det är ju Warrior Demos och så är det ju inte en komplett konsert, men det är från Nevada, Reno på Lick It Up-turnén. Sen är det faktiskt live med Vinnie Vincent Invasion 86. Vilka låtar är det? Indiana, men jag vet inte om det är korrekt eller...
Vilken Men det är bland. lika dåligt ljud som alla andra grejer Ja. egentligen. Men det här Ja, det- är ju, den här finns ju även med i boken Still on Fire. Det är den där klassiska. Ja. Den där pillade Bernt på, för jag kommer ihåg när du vände på den, då var den rosa. Och så längst ner så stod det Lick It Up någonting där, 83 på baksidan. Så att jag kommer ihåg det, att det där, vinylen vet jag. Ja, det är De så. här gamla med bara vita etiketter. Ja, det står inget, man måste gissa. Åh herregud, tänk om man sätter fel sida först då. Eller fel Det där. skiva. Ja, fel skiva. Så att det är väl, vad jag vet så är det väl den enda Ja, bootleggen som kom. och vinyl som man har pressat alltså. Ja. Ja. Och det har inte sipprat fram någonting att det kan komma. Du har inte hört någonting i kretsar. Det är kört Nej. på den där turnén. Det känns liksom som att det är ingen som lägger någon tid eller pengar på att göra någonting med Nej. Vinnie Vincent Invasion. För att det är Nej, jag har faktiskt inte, men jag har ju inte letat Nej. heller. Nu efter gjorde du men- det här programmet där som jag tipsade dig att börja med Vinnie Vincent så blir Bernt snäll mot dig här hädanefter. Ja, jag tänkte det och så tog jag även på Ja. med tröjan och så tänkte då lite plus i kanten. Ja. Vi kuppade lite här, Bernt. Fast, kan vi säga. fast jag undrar en sak. Ja. På marknadsmaterialet till det här programmet, och kära tittare och lyssnare, jag har sagt det förr och jag säger det igen. Ibland blir man förvånad över vad man får se att man inte har gjort, men som man ska göra eftersom produktionsmaterialet redan är klart. Men där så finns det att Johan gör en magisk handrörelse och då händer det någonting. Vad, Han gör så här. Stod det i texten? vad Johan, Jaha. är det som händer? Det är som Mandrake, han gjorde en magisk rörelse. Ja, de har tittat på din bild där och det står så här. Ja. Det kommer i senare avsnitt. Jag ska försöka ha någon liten cliffhanger. Ja, du får en cliffhanger då, Bernt. Ja, Ja. Hur gick det här då? Gick det bra, Johan? Absolut. Ja, så då är du välkommen till Let Me Know-gänget som en av våra experter. Och du har fått din sektion. Det är Ja. såna här läskiga bootlegs med piratinspelningar och allt möjligt. Pirater står någonstans och spelar in och Alltså, lyssnar. Nu kommer Gene Simmons advokat ringa imorgon bitti. Nej, han kommer ringa och fråga, kan du berätta exakt vilka spelningar det här är? Så skickar vi dig lite pengar. Nej, men så att det här är en sida som inte jag riktigt har kläm på, så jag tycker det är så roligt att höra vad som finns och sånt här. Och nu har jag fått lära mig att det är ingen idé att söka, och jag vill inte höra på såna här dåliga inspelningar på konsert, för jag tycker det är jättejobbigt. Och Fast så behöver inte jag söka rätt på något på Winnie. Såna. Kanske att jag ska Nej. söka rätt på den här sista som du sa där. Som sagt var, jag slutade ju byta. Jag bytte ju med folk från hela världen. Ja, jag började väl 97, 98 någonting sådär, och då man hade modem som låter när man skulle koppla upp sig. det. Aj. det är fina grejer. Och då fanns det ju en del som hade väl gjort någon hemsida i Word eller vad det var. Så då hade man ju liksom lite lister då, och man hade och så en e-mailadress, och så skickar man till dem att hej, jag heter Johan, jag kommer från Sverige och de här har jag, och så och på så sätt så gjorde man. Man bytte med folk från Australien och Japan, USA, Finland, Norge, Sverige, och sen är det ju liksom folk man har stött på sen när Facebook kom, som man liksom tyckte att fasik, jag känner igen det där namnet, och så har man gått och funderat på det där, och så har man fått reda på var de bor, för jag kommer ihåg adresser. Och så, men fasiken, var inte han från Linköping? Och så tänkte jag måste fråga, bor du i Linköping? Jajamän. Har du samlat CD-bootlegs förut? Ja, då har vi bytt. Ja, men jävlar du, när du säger det stämmer ju det. Det är liksom kul, så jag har hittat flera stycken som vi har bytt under några års tid, och när kom Facebook? 2008, 2007. 8 någonting. Ja, någonting där. Så det är liksom lustigt hur den här cirkeln sluts. Så då hittar man liksom folk som man då har bytt med, och idag gör man ju inte det på samma sätt, utan men jag har ju beställt nu på Blu-ray båda Gene Simmons-spelningarna, den i Dalhalla och Göteborg.
och sen båda Kiss-konserterna på Dalhalla i fjol. Ja. Har de släppts på bootleg, Blu-ray, skivlive? Ja, jag köper nästan bara Blu-ray. De har ju till och med, de här som kan det där, nissarna, de har ju till och med fixat till sådana här 70-tal, alltså Tokyo 77, som är alltså kanonbild. Aha, ja. Kanonljud, men det är ju liksom sånt där att de är ju jätterädda, man får ju inte säga vart ifrån de kommer. För det där är ju liksom såna här saker man kan ju åka dit på så det sjunger om det. Så. Hörde jag Kurt Gooch nämnas? Nej, vi ska inte nämna honom. Han ska vara borta. Det är en sabotör. Usch. Ja, men då tycker jag att vi stänger första lådan här nu då. Tycker du det? Är vi klara? Absolut. Vi är klara och så stänger vi det här och så återkommer vi när det är dags igen. Då är det ett så här stående inslag lite då och då. Och då får du överraska oss, för nu kommer inte du få några rekommendationer längre. Nu är det du själv som får styra vad du ska veta. Ja, som sagt, det är ju liksom, det finns ju så att säga mer material, men att har man Kiss 74 så finns det ju betydligt mycket mer. Ja. Så att du får ta precis vad du vill. Men vi gjorde en mjukstart med Vinny för att göra Bernt glad, för Bernt är absolut, vi måste ju få honom på våran sida. Ja, för han är ju skeptisk till alltid när man säger någonting, så att det är bra. Så att jag tycker ska vi tacka Johan? Det var en bra lektion. Ja, i stövelknäkten, absolut. Ja, jag tyckte det var en bra presentation, så en bra början Johan, och välkommen till Let Me Know. Tack så mycket. Får hoppas att någon tycker att det här är bra också. Det gör de garanterat. Jeans advokater kommer tycka det här är bra. Det är jag helt säker på. Det är rätt. Så nästa gång så är det så här. Ja, då blurrar vi dig i sådana fall. Ja. Välkommen då igen. Hej. Ja. Hej då. Nej, men tack ska ni ha. Sköt om er så hörs vi. Ja, hej. Hej.